Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi sno en idé rakt ifrån min vän Angelica Nyqvist. Hon brukar ranka produkter som hon tycker väldigt bra om eller väldigt dåligt. Och idag ska vi ranka alla mina Anastasia Beverly Hills ögonskuggspaletter. Och för er som är nya här eller kanske inte har hört mig rava, så är Anastasia Beverly Hills ett av mina absoluta favoritsminkmärken genom tiderna. Och då pratar vi egentligen i alla kategorier. Det är ytterst få saker ifrån märket, bronsen, som jag inte tycker om, utan det mesta går hem hos mig. Sen finns det en del saker som är otroligt mycket bättre än det andra, och ögonskugga är en av de sakerna som går hem hos mig allra bäst. Jag har sett ett tydligt tema nu när jag har suttit här och rankat och swatchat och tittat. Och ja, det finns ett tydligt tema vad det är jag tycker. Så jag tänker helt enkelt att i den här videon ska vi ranka från sämst till bäst. Det betyder inte nödvändigtvis att jag tycker illa om de som är i botten, men jag tycker definitivt bättre om de som är i toppen. Så låt oss börja. Jag har 20 stycken Anastasia Beverly Hills paletter framför mig, och jag tror att jag äger alla som de har släppt sedan. Vilken av de här kan vara äldst? Kan det vara Modern Renaissance? Perhaps. Låt oss börja i alla fall på plats nummer 20, och där har vi ingenting mindre än Prism Palette. Det här var en julkollektion för 3 eller 4 år sedan. Det är en härlig blandning av deras matta och skimmer. Den har den här ganska klassiska förpackningen, den avlånga. Det har kommit en liten pensel, en dubbelsidig pensel här i, som för övrigt är en av de bättre sådana här penslar som kommer med, ni vet, på köpet med paletter, så gör Anastasia faktiskt det ganska bra. Däremot så har vi den här fruktansvärda, som jag inte förstår att Anastasia har gjort så himla mycket av. Det är de här sammetsutsidorna på paletterna. I don't like it. Men det här är alltså Prism. Det är egentligen ingenting fel i den här paletten. Jag tycker att det är en fin komponent av varma kalla skuggor. Det är någon riktigt color, eller pop of color. Väldigt ofta i Anastasias paletter så är den svart i. Det tycker jag är lite överdrivet. Jag tror att den generella sminkälskaren behöver inte en svart skugga i alla paletter. Med det sagt så finns det säkert människor som uppskattar det. Formulan är jättetrevlig på de flesta. De matta skuggorna är, ja men de är bra allihopa. Jag kan inte, det är ett tag sedan jag använde den här för att vara helt ärlig. Men ja, det, vad jag minns så är det ingenting som sticker ut i den här som är fruktansvärt dåligt. Möjligtvis förutom själv skuggan Lucid. Den blir, som vi kommer prata om i nästa palett, väldigt smulig. Den är nästan lite för krämig. Så jättetrevlig palett, det är helt enkelt bara inte någonting som jag drog till. Däremot så kan jag säga att den här som heter Pyramid, jag har den här, eller jag har haft den här paletten i mitt makeup artist kit, och det här har varit en av mina mest använda skuggor i mitt bröllopskit faktiskt. Så mycket att jag faktiskt, när paletten började bli dålig, då öppnade jag den här, skar av den här och plockade bara ut skuggan till mitt kit. Så superfin och trevlig palett, inte speciellt julig, men it's fine. Det var i alla fall en julkollektion. Väldigt fin, men inte en favorit. Jag kan också säga att om jag inte missminner mig, och det här tar jag inte gift på, det finns säkert några riktigt gamla videor på kanalen, så är några av de här skuggorna ganska lika varandra på ögat. Till exempel de här Pyramid Eternal Sphinx, du kan liksom få lite, det blir lite same same. Jag hade gärna sett lite mer variation, men det är ganska tydligt för Anastasia Beverly Hills skuggor. På 19:e plats så har vi snackisen Subculture. När den här paletten släpptes, den har för övrigt samma hemska sammets, ni vet, det här sammetiga som jag inte tycker om. Annars samma format som tidigare paletten och det som är flest. Färgmässigt så tycker jag att det här är en full poäng ifrån Anastasia Beverly Hills, men när den här släpptes så är jag helt övertygad om att någonting måste ha hänt i produktionen. Jag använder min, jag använder mina vänner, så jag har en till i mitt kit. Alla är otroligt olika. Och det, alltså jag är helt övertygad om att också så var fallet. Jag tror inte nödvändigtvis att de skickade ut bättre till PR och sånt. Det var väldigt mycket snack när den här kom i alla fall, att de typ så. Utan jag tror bara att det var otroligt, det var någon miss i tryck helt enkelt. Alltså när den gick till pressarna,
så blev någonting inte riktigt bra. Till skillnad mot många andra dock, och nu pratar jag om mitt exemplar som jag håller i min hand, och den här använde jag bara för några veckor sedan och tycker inte att formen är speciellt annorlunda trots att den är några år på nacken. Däremot så har mina kunskaper ökat givetvis. Och jag tycker att det här är helt fantastiskt. Jag älskar Axis som är här uppe. Det är som en mörkgrön blå. Jag älskar den tillsammans med Antaine, med Edge. Jag vet att jag har använt Roxy massor. Men här har vi problemet som jag pratade om då med Prism. Att några av de här skimriga, till exempel Electric är sån. Det är att de är superfina och om jag gör så här så blir de superpigmenterade och super, ja nu är inte den här så jättemörk så ni kanske inte ser, men de är jättefina och så, men de är extremt svåra att plocka upp med en pensel. Du bara måste typ använda en skimmer, eller ett finger för att få upp skimret ordentligt. Och så är det tyvärr lite i den här svängen. Och jag ska visa sen, alltså det var inte så med Modern Renaissance och sådär, men den här var, och Prism var, och någon mer som vi säkerligen kommer till, som helt enkelt inte passade perfekt i skimmerformulan. Med det sagt är det här en av mina mest använda paletter från Anastasia Beverly Hills. Och färgmässigt så är den magisk. Jag önskar absolut att de släppte något sånt här typ till i höst, du vet, med de här burriga. De är så fina och så smickrande på ett otroligt brett spann utav människor. Så jag tycker jättemycket om subculture, men hela diskussionen när den släpptes och floppen gör att den hamnar på plats 19. Sen kommer tre stycken, nästan fyra stycken i rad, som jag egentligen hade kunnat klumpa i ordning. Och här tror jag också att någonting har hänt lite med Anastasia Beverly Hills. Och det är nämligen collab-paletter. På plats nummer 17 har jag lagt min Jackie Aina palette. Eller är det här Jackie Aina? Nej, det här är inte. Jo, det är det. Gud, jag var tvungen att bli osäker. Och den här tycker jag egentligen jättemycket om färgmässigt. Men jag önskar att Jackie Aina hade fortsatt här på de här lila, röda och skippat de här traditionella bruna. Alltså det här är för mig, hade den varit så här, de 8 skuggor, då hade jag varit nöjd. De här är jättefina. Formulamässigt så är det inget fel på den här paletten och den har en så helt fantastisk utsida. Och den här och Carly Bible paletten som jag kommer prata om senare, de är fantastiska i formulan. Här har de verkligen hittat rätt igen. Den har den här lite nyare formulan som Anastasia inte har köpt så jättelänge, med ett extremt pigmenterat skimmer som är nästan, de är foilade helt klart och nästan lite flaky, och jag älskar det. Jättefin palett på alla sätt och vis, men jag önskar att den var så här. Och med tanke på att de här sex i slutet här till exempel, så gillar jag inte den här skuggan. Jag har använt den här så många gånger och bara, det här blir inget bra. Och den är lite som blue, vad heter den? Blue brown pigment ifrån MAC. Att den skiftar, men den lyckas inte riktigt. Den är inte heller superfin när den bländar ut, tyvärr. Alltså i pigment, nu menar inte jag, alltså den ligger fint, inte fläckigt eller så. Men den, pigmentet blir inget bra utbländat, om ni förstår. Alltså själva duochrome skiften. Så att hade den här varit en 8 pans palett, då hade det här kunnat vara i topp. Nu är det inte det, och det gör mig ledsen. Med det sagt så är det här, jag tror att det här är den bästa förpackningen som Anastasia Beverly Hills har gjort. Den är helt galet vacker, verkligen. Sen har vi en till collab-palett. Det här är Alyssa Edwards, och den här ser sjukt ny ut. Och det är helt enkelt för att jag hade den här i en sminkväska för ett tag sedan. Och sminkväskan, oklart om den blev snodd eller om jag har tappat den. Och sen så hade jag, den här paletten hade jag med mig, och då blev jag av med den, och den såldes ju obviously inte längre eftersom det är en collab-palett. Så jag fick den faktiskt skickad av en följare som i stort sett inte hade använt sin. Hon hade bara petat i 2 skuggor, tror jag. Så den ser väldigt oanvänd ut, men jag har testat alla skuggor i den här. Den här gillar jag faktiskt inte alls, eller att säga att jag inte gillar den alls är hårt. Men jag önskar i så fall att de hade satsat mer på de här poppiga skuggorna. Men det märks ju verkligen att de ville spara de här poppiga skuggorna till Norvina-paletterna. För att de lyckas inte här, tycker jag. Den gula är ganska fläckig och otroligt pigmenterad om man vill göra till exempel en eyeliner eller på ett mindre ställe, eller blända ihop över med en annan skugga, men inte på egen hand. Den rosa blir också fläckig, den blåa är jättefin, men den bländar inte heller tyvärr ut lika fint som resten av de matta skuggorna gör. Och det är synd, för pigmentet är ju som ni ser helt cray cray in a good way. Och den här lila är
vansinnigt fin. Men de här är någonting, det känns som att de inte riktigt har lyckats med de här collab-paletterna. Och det är synd, för det här är ju verkligen my alley. Med det sagt så är det ju typ bara de här fyra färgerna som är någonting special. Om jag tar bort de här, då är det här som vilken super basic palett. Och det får det vara. Det är ingenting negativt, utan de får absolut vara neutrala. Jag älskar neutrala skuggor. Ni kommer se vilka som är i topp för mig. Så ingenting konstigt. Men jag är lite besviken på den här paletten, för att jag hade förväntat mig mer. Och när de superpigmenterade skuggor inte riktigt går hem, så går de inte hem. Och de här paletterna som jag pratar om nu i klump, där känns det som att det släpptes en collab-palett varenda vecka. Och jag förstår att det inte var så fallet är, men det är så det känns. Jag ska bara, innan jag kladdar av allt det här på hela min klänning och hela mitt liv. Men det känns som att de inte lyckades med de här collab-paletterna. Och här har vi en till i högen. Det är Carly Bible. För det första så hatar jag förpackningen. Om de skulle envisas med de här, det är typ pärlor eller diamanter, och det är väldigt Carly Bible. Hade de bara gjort den utanpå då, jag vet att det kanske inte är så smidigt, men det hade jag ändå gillat. De hade kunnat lägga dem utanpå och lagt, man hade kunnat göra så mycket och det blev så dåligt. Med det sagt så går den här mycket lättare att tärna ut. Den här är superfin och otroligt Carly Bible. Om man någonsin har följt henne, vilket jag har gjort i många, många år. Även om inte jag tittar så jättemycket på de största amerikanska youtubersarna längre, så har jag tittat extremt mycket på YouTube. Och den här är extremt mycket Carly Bible. Det finns en enda anledning till varför jag inte älskar den här. Det är för att den är för dov. Och då menar inte jag, den är lite färgglad, eller vad man ska säga, du vet, den har de här lite duochrome, sen det är lite skimmer, lite pops och så. Det här skulle vara en helt fantastisk brudpalett. Hade jag gjort bröllop under pandemin, alltså om vi tänker tidszonen, då hade jag säkert poppat över den här till mitt makeupartist, mitt professionella makeupartist-kit. Men jag sminkar ju inte folk just nu, och jag planerar inte att göra det inom någon jättetydlig framtid. Så att den här har ju liksom hunnit blivit rutten liksom. Och här ser ni till och med att jag har skalet kvar på spegeln. Den här hade jag inte planerat att köpa, för att jag visste att jag skulle tycka så här. Men jag köpte den ändå för att jag ville ha alla paletterna, för att jag älskar Anastasia Beverly Hills. Med det sagt, det här är en av Anastasia Beverly Hills finaste paletter tycker jag. Och då menar jag verkligen en av de finaste. Men den är för dov för min smak. Alltså den är bra komponerad tycker jag, med tydliga färgstories, tydliga vad som matchar. Men den är liksom för mjuk i pigmentet. Jag gillar verkligen det. Till exempel, det här är inte supermörkt eller superpoppigt, men det är fortfarande väldigt färgglatt, och det här blir bara doft på mig. So I don't love that. Sen har vi den första Norvina-paletten. Och för er som inte vet det, Anastasia Norvina är alltså Norvina Cosmetics heter det, men det går under Anastasia Beverly Hills, speciellt i Sverige, men i USA så är det lite mer uppdelat. Men jag lägger dem i samma, för i Sverige så är det samma, och det är under samma huvudparaply. Men Norvina är alltså Anastasia, som från början har startat Anastasia Beverly Hills, hennes dotter som numera är, jag vet inte om hon är vd eller om hon är creative director, oklart, men hon sköt i alla fall den huvudsakliga dag till dag arbetet på Anastasia Beverly Hills, och har då släppt en underlinje kan vi säga. Och de är med här, och den första, det här är en av de första de släpptes. Det här är alltså Norvinas, eller det här är Anastasia Beverly Hills Norvina Collection Mini Pro Pigment Palette Volume 1. Och som ni ser har den där stackaren där i gått sönder, och det är inte palettens fel. Det är jag som drämde den i golvet så hårt jag kunde, inte med flit. Jag älskar, älskar, älskar formatet på de här små. Jag har alla som de har släppt, eller jag har ju alla Anastasias paletter. Super, super fin liten palett. Men det här tycker jag tyvärr är lite, anledningen till att den här hamnar relativt långt ner är för att jag tycker att det är, jag kan inte göra så mycket olika med den här. Om jag tar med mig en sån här, så är det oftast när jag reser eller ska någonstans, och då vill jag kanske ha några fler options. Här får jag typ mer eller mindre två looks. Det är klart att jag kan göra fler looks, men med den typen av tekniker som jag gillar att använda och som passar på mina ögon, så vill jag ha bara lite, lite mer variation. Och till skillnad mot en skimmertung palett, så har den här bara två skimmer i sig. Den ena är den här som ni nu inte ser, och den kan jag ju swatcha så att ni får se här. Det är som en duochrome mellan rosa och guld. Jag hoppas att ni ser. Superfin. Men jag hade önskat minst en till skimmer här. Kanske något lite mörkare skimmer framförallt, så man kan sota lite, men det kan man inte. Fantastiskt fin formula. Ni kommer dock se med Norvina paletterna att ju längre vi kommer på Norvina paletterna, desto bättre formula är det. OK har använt massor
inte min favorit. Sen har vi ytterligare en Amreezy. Det här är en collab och det här är med YouTubern Amreezy. Den här däremot är lite större. Den är en rad större än de andra, de här som vi har pratat om. Alltså den är en rad större. Och det är för att i den här så är det Litty och Gemini som är, det är, ser inte ut som ett glitter utan det är ett glitter. Ett pressat glitter. Och jag är jätteglad att Anastasia inte har fortsatt med det här. Glitterna är inte Anastasias stora win-win i den här paletten. Men bara den här färgen som heter Leo. Asså, lägg ägg. Det här är en jättefin palett. Och den är återigen väldigt, väldigt neutral. Men jag har älskat den här som en, när jag vill ha det här lite mörkare etc. Jag gillar dock inte Anastasia har en av de svartaste skuggorna på marknaden. Why aren't you putting it in there? Om Amreezy ville ha den svarta, varför har ni inte stoppat in Obsidian eller vad nu den andra heter? Det kommer vi få veta alldeles strax på senare. Jag måste bara ta bort det här glittret, annars så känner jag glitterpaniken komma. Men den här är i alla fall superfin. Jag förstår att de ville satsa på glitter, för glitter, pressade glitterskuggor har varit jätteinne. Och det är jättefint, men de här är jättefina men jättesvårjobbade. Och faller ner en hel del. Det är helt enkelt inte tillräckligt mycket adhesiv i den här. Men jag älskar den här för en mer sotig moment. Jag kommer definitivt att dra ut den mer i höst. För att de här bruna och lila och den här som heter Hugo är så fin. De gör, kan man göra en fantastisk mörk look med och typ göra ett pop av den här turkosa. Eller, den här är skitfin och de här ljusare lila är, alltså de, jag vet att jag bara kladdar nu men alltså, de här skimriga är to die for. Så att den här tycker jag, det här tror jag är tvungen att titta så att jag inte ljuger, men det här är den bästa collab-paletten som jag tycker att de har gjort sedan jag började hårda Anastasia Beverly Hills-paletter. Förpackningen däremot, why though? Jag fattar att ni ville ha det glittriga, men kunde ni inte ha silat den? Kunde ni inte ha gjort som Carly Bible-paletten, förstår ni då? Att den är liksom silad, att den är så lätt att torka av etc. Mycket, mycket lättare att göra så på. Men det här jävla glittret. Med det sagt är den ju skitfin, men så jävla osmidigt. I love it. Och här är ju nästa lilla palett i den här rankningen. Och det är Sultry. Även den har det här glittriga. Här har man gjort en helt fantastisk. När den här släpptes så fanns det mer eller mindre inga cool toned ögonskuggspaletter. Cool toned var så långt bort att folk bara, va? Vad är min varma bruna? Och jag älskar rött, orange, gult, varmt, brunt, sotat, det vet ni. Men det här är fortfarande, till this day, min favorit kalla palett. Möjligtvis med, den andra svarta heter Noir. Så de har Obsidian och Noir, jag vet inte, det är franska, jag kan inte säga det. Möjligtvis den enda kalltonade i min kollektion, och då har jag köpt en del för jag gillar verkligen kalla toner. Det är den från Natasha Denona, vad heter den då? Heter den Glam eller? Ja men den kalltonade. Svinfin, och den här skuggan som heter Rose Quartz. Oh my god, om jag inte, vet ni vad? Jag kan nog nästan säga här och nu att när vi väl knyter knuten jag och den där festmannen jag har, då är det den som kommer pryda mina lock. Det kan jag nästan säga. Den är helt fantastisk. Jag älskar den här. Den är neutral till kall på ett sätt. Den är liksom inte iskall, det är inte bara massa gråa. Men du har liksom den här gråa tonerna här. Lite brunt som är definitivt inte varmt men neutralt. Sen har du bara den här pop av, jag vet inte vad man ska säga. Den har använt otroligt lite just den här färgen. Men Bloom är liksom som en, jag vet inte riktigt vad jag ska kalla den. Ja, en korall eller så. Den är skitfin i alla fall, bara som en pop of color. Jag älskar den här, absolut avskyr glittret. By Anastasia, why though? Men alltså, Rose Quartz. Oh! I'm gonna be married in that one. Sen har vi någonting som jag tyckte att de gjorde riktigt, riktigt bra, men jag hatar förpackningen. Fy fan vad ful, det ser så tacky ut. Den här har jag använt plenty. Det här är alltså Riviera och den här släpptes, det här är inte så länge sedan, det här är en av de sista, du vet tiden går så jävla fort så när jag säger det är inte så länge sedan, då skiter väl ni på er, men det är inte så länge, alltså det är inte så många släpp sedan om man då räknar bort Norvina paletterna. Här snackar vi så färgglatt som Anastasia Beverly Hills vågar vara utanför Norvina. Vi har superfina skimmer, den vita är magisk, en av de bästa vita jag har haft.
De skimriga är allihopa fina med tydliga skillnader. Alltså vi har en brun, en blå, en rosa, en... jag vet inte riktigt vad man ska kalla den, kanske... lila, grå kanske. Den är inte riktigt lila men den är inte riktigt blå. Den är någonstans emellan. En tydlig guld och en blå, en mörkare blå liksom. Och sen har du jättefina matta skuggor. Du har de bruna, varma idéerna, men du har också rosa. Den här är, jag älskar den här. Det här var inte ens bästsäljare när den här släpptes direkt. Jag förstår det, alla gillar inte de här färgerna. De gjorde den här riktigt bra och de matta skuggorna är också otroligt trevliga. Så Riviera får ett stort tumme upp för mig. Jag tycker att de gjorde ett fantastiskt bra jobb. Och det är verkligen en av mina favoritpaletter ifrån dem. Speciellt när vi pratar, jag vet inte ens vad jag har lagt saker längre. Speciellt när vi pratar deras original formula. Nu är det dags för en Norvina palett och jag har lagt Anastasia Beverly Hills Norvina Collection Pro Pigment Palette Volume 4 av den enkla anledningen att jag älskar den här formulan, men den här är tråkigast av dem. Älskar det här skimret som är på E3, alltså wow. Här har de istället verkligen skärpt till sig och släppt supertrevliga pressade skimmer eller glitter. Skimren är också fina, men jag tycker inte att det är tillräckligt mycket variation. Som ni kommer få se på de nästkommande Norvina paletterna så är det betydligt mer variation. Det här hade kunnat vara en liten palett och ingen hade, alltså den här hade kunnat vara i den här storleken och vi hade fått samma resultat. Det är liksom visst, det finns en gul och det finns en rosa, men de här fyra är otroligt lika på ögat. De lila skuggorna har inte heller tillräckligt långt ifrån varandra. Sen är det här bruna, stora och lalala, och det tycker jag att Norvina eller Anastasia Beverly Hills har haft i sina vanliga paletter nog att vi inte hade behövt att ha dem i den här. Med det sagt så var det här volym 4, det är den näst sista som släpptes. Det släpptes ju 3 och sen den här och sen den senaste som har släppts nu bara härom veckan. Och jag fattar att de behövde en lite mer neutral för de som ville ha formulan. För formulan måste jag säga är väldigt väldigt olik Anastasias ordinarie formula. Jag tycker att det är tydlig skillnad på Norvina Collection och de ordinarie färgerna. Lite för tråkigt för mig, med det sagt så älskar jag det här glittret. Och där tycker jag verkligen som sagt att de har gjort en tydlig liksom, vad funkade i Amrise-paletten. Okej, okay, let's move on. Sen har jag en till Norvina-palett och det här är Pro Pigment Palette Volume 1. Den första som släpptes och den här tycker jag om. Samma sak här egentligen. Jättefin formula på alltihop. Skimrarna är magiska, så det finns några här i som är dödliga, alltså vi snackar dödliga. Älskar dem, men inte heller jättestor variation. Dock måste jag säga att jag älskar de lila. Här har vi dock den typen av lila olika som jag tycker om. Du ser att de här är typ mer blåtonade. De här är går mer åt fuchsia eller här går mer åt fuchsia och så mer åt true lila. Så att du har mer variation på den tillsammans med de blå. Jag hade gärna sett i den här eftersom de har skimriga blåa i den här tillsammans med de lila, hade lagt in någonting mer blått, kanske ploppat ur någon utav de lila, stoppat i en blå. Den här är helt magisk, jättefin men inte jättestor variation. Jag älskar ju stora paletter, jag tycker att själva förpackningarna är fantastiskt värda varenda krona faktiskt. De är inte billiga, men de är också otroligt stora och det är verkligen pigmenterade skuggor som ni inte kommer ha några problem att jobba med. För de är, jag tycker att de är jättelätt jobbade. Sen har jag en liten bebis Norvina och den här hade jag med mig när jag var borta sist till exempel. Den här är jättetrevlig. Jag gillar variationen på den här super mycket. Nu kommer vi bara till the creme de la creme. Jag kommer inte kunna hitta någonting negativt att säga om det, för nu finns det inga mer negativa saker. Jag älskar förpackningen. Här gillar jag att de har, här kan jag göra så många looks. Jag kan göra 2 looks bara med de här, eller liksom en look med de här, en där och en där. Jag kan blanda dem för att göra en, jag kan blanda den gröna med typ den rosa. Skimrarna går på båda, här är det 3 skimmer precis som jag saknade ur den första. En jätteljus, en typ, det är ju en glitterskugga, men det är också en glitter liksom. Men den är ljus och är den otroligt mycket duochrome. Så den går att jobba otroligt mycket med åt olika håll, den är både grön och röd och rosa. Och sen har man ett djupare skimmer som bara, oh! Som bara äter upp en, kolla den, kolla den. Och jag petade liksom glatt och det är ett helt otroligt duochrome som verkligen går från
blått till grönt till något mörkt. Åh, lila, jag vet inte. Jag kan inte beskriva Duochromes. Älskar den här. Det här är en av de absolut bästa paletterna. Oh, och sen kommer det vara mycket upprepning här, men en av de bästa paletterna som jag tycker att Anastasia Beverly Hills har släppt genom tiderna, förutom det här, och ja, det kan vi fortfarande säga. Alla tre utav de sista Anastasia, inte Norvina paletterna då, har det här sammetiga. Det här är Norvina paletten som de då släppte. Den här liksom är Norvina då, som är Anastasias dotter, hennes liksom signaturfärger. Det här måste vara den mest perfekta bröllopspaletten tillsammans med de andra två som jag snart kommer visa. Det här finns, alltså de skimrarna i den här är helt magiska. Färgerna är dova, men jag kan fortfarande sota upp lite grann utan att det blir hårt. Det finns lite färg utan att det behöver kännas, alltså du behöver inte gå hela vägen hit mörkare lila, utan du kan liksom välja någon av de här. Det här är Wild Child som jag har, den här har jag givetvis i mitt makeup artist kit som nu har ruttnat då på grund av pandemin. Men där har du liksom som en ljusare pop of color, absolut ljuvlig. Hela formeln, varenda skugga magisk. Den i mitt kit är helt, det är pan i varenda typ. Älskar. Mini Norvina Pro Pigment Palette nummer 2. Det här är min absoluta favorit av de små. Här har vi ännu mer variation, plus att jag älskar grön ögonskugga. Här har du kan gå kallt, du kan gå varmare med de här, du kan gå åt det lila hållet så att det blir burrigare. Du har bara två skimmer i den här, men jag tycker att det jämnar ut sig med de här ljusa som du kan använda som accent colors. Givetvis kan du använda bara matta ögon, men jag gillar ju att komplettera med skimmer, och den här gröna är liksom, it is cray cray in a good way. Alltså den är så fin. Så jag älskar den här, jag tycker verkligen att det är en av de bästa små. It is really really good. Vi har ganska många paletter kvar. Norvina Collection Palette. Nu börjar ni förstå varför jag gillar de här, för här har ni mina färger. Här har ni volume 3. Jag älskar de varma skuggorna. Jag älskar de gröna. Här tycker jag att det är en schysst variation. De gröna, det är 4 stycken gröna. De har en tydlig, vad ska man säga, de har en tydlig skillnad. Alltså den är väldigt, väldigt, väldigt klargrön. Du har en mer mintgrön, du har en limegrön. Du har de gula för att komplettera, som också är otroligt stor skillnad på ögonen. Du har otroligt fina skimmer i den här. Älskar den klara orangea, allting med den här är perfekt. Plus att jag älskar förpackningen. Något med de här från Norvina också som är verkligen värt, att de kan stå upp. Så jag kan ställa den till exempel på ett bord framför mig när jag sminkar mig, om jag är iväg och så. Absolutely fantastic. I really, really, really like that one. Och sen har du ju då volume 2 som är nästa. Och den här är ju wow. Det enda jag har att klaga på här är att jag tycker att man kunde ha plockat bort någon utav dem, vad är det, 6 eller 7 blåa matta. Du har blå, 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 blå och blå, eller mer blålila men still blå. Jag tycker att du hade kunnat slopa till exempel den, eller den, eller kanske till och med den, och fortfarande fått något annat. Med det sagt så är det ändå bra variation i den här. Jag älskar blått, jag älskar grönt, jag gillar att man kan köra med de gula är dock väldigt, väldigt lika, men still. Nu undrar jag om jag rent krasst inte borde ha bytt plats på de här två sista här som vi pratade om. Men jag älskar den här, tycker att den är helt fantastisk, formeln är magisk. Den här hörni, borde vi prata om. Är ni redo? Jag vet inte. Oh! I love it, den här är så bra. Jag älskar den här, och jag är så glad att jag liksom, jag köpte inte de här ursprungligen Norvina paletterna. Jag bara, alltså, det är så mycket pengar, det är närmare 1000 lappen, det är väldigt mycket pengar. Men jag är så glad att jag har köpt dem. Sen har vi min mest använda ögonskuggspalett i hela min makeup artist kollektion. Jag vet inte hur många jag har, det här är inte min första, och det är antagligen inte min sista. Det här är Anastasia Beverly Hills Modern Renaissance, som jag tror är startskottet, som ni ser den här väldigt älskad. Som jag tror är startskottet på min kärlek för Anastasia Beverly Hills, det var liksom här det började. Jag är ganska säker på att det är Modern Renaissance som släpptes först av alla de här paletterna, och sen har jag liksom varit, jag var trogen ända sedan dess. Det här är en helt fantastisk palett. Formulan 10 av 10. Det här är min absoluta, okej, okay, nästa palett rent krasst, men de har samma formula. Det här är den bästa formulan i mitt sminkskåp. Ja, det vill jag säga. Jag vill säga det, och det är min egen, vi har alla olika preferenser, men för mig finns det ingen bättre palett än den här och då nästa. Som sagt, exakt samma formula beroende på vilka färger man är. Jag älskar
regular, eller railgar kanske man säger, railgar, blablabla. Och jag älskar Love Letter. Båda de finns numera som singelskuggor om man inte vill köpa hela paletten. Men det här är liksom de la crème. Och det här är liksom, this my boo. Det fanns en tid på sociala medier där ingen använde någonting annat än den här. Och den förtjänar den utmärkelsen. Sen har vi då stått... No! Åh! Nu får jag sån jävla ångest. Jag ska öppna den alldeles strax. Det var sista, första platsen som åkte i golvet nu. Sen kör jag de här i klump och det är helt enkelt Soft Glam som jag pratade om, samma sak här. Här handlar det bara om vilka färger man föredrar. De har nyligen släppt mini Soft Glammen som jag tyckte var värt att ta med här. Det är precis samma formula, precis samma färger. Jag tror inte att de har väl inte bytt ut någon väl? Jo, det finns en ny här i som heter Dreamer, den är inte mer än stora. Är det någon mer som är ny? Incense. Jo, Incense och Dreamer är nya, men gud jag har inte ens tänkt på det. Jag har använt den här lite grann nu. Det här är magisk formula. Om du är en makeupartist eller vill bli en makeupartist som ska ha en palett för brudar, then this is it. Alltså, det finns ingenting som du kan göra med den här. Funkar på alla hudtoner. Superfina, skimmerna är magiska. Matta är magiska. Absolut magiska. Men första platsen i den här videon är Anastasia Norvina, hoppas inte, det var den här som åkte i golvet nu. Snälla. Nej, det var en som gick åt helvete. Men det var ett skimmer, nu kan inte jag hålla upp den här så bra. Jag har bara tryckt in den här nu så att ni kan se, kolla den här. Okej, nu vet ju jag då att jag varit tjej, gillar inte när det inte är så stor, kolla bara. Just keeps on going, alltså wow. Jag vet att det här inte, ni kommer tänka så här, men gud Margareta för helvete. Det är ju bara lila den här, men alltså den här är så fin. Och här har de gjort ytterligare ett uppköp till på formulan. Det här skimret, eller det här glittret menar jag, som är D2, alltså I cannot even, alltså det är så fint. Jag har gjort en liten tutorial med den här redan på min Instagram story. Nej, på min Instagram, det finns en video, en reel där. Åh, min stackars palett. Och jag var tror att det bara var en som gick sönder så att de inte blandade ihop då. Men den här är helt... Alltså jag kan inte säga det nog, jag kan inte prisa den här paletten nog. Jag har inte testat riktigt alla färger än. Det är otroligt många, men jag har swatchat och jag har pillat och jag har klappat. Och den här är så fin, jag kan inte... It's my boo. Och den är verkligen jättebra och jag måste säga, vad jag vet så säljs den här bara på Anastasias egna hemsida. Och ni har ingen tull ifrån Anastasias amerikanska hemsida. Eller ni har tull men ni betalar den direkt hos dem. Så att ni behöver inte stressa över att... att betala massa grejer sen, men det är den bästa. Älskar formulan. Förpackningen är helt fantastiskt galet fin. Och jag bara älskar allt med den här. Jag gör verkligen det, den är så himla fin. Så med det sagt, det här är mina rankade paletter från Anastasia Beverly Hills. Det blir otroligt mycket mer snack än vad man tror, för att jag älskar det här jävla märket alltså. Så fruktansvärt bra. Jag hoppas att ni har tyckt om den här lilla videon där jag rankar Anastasia Beverly Hills paletter. Vilka är dina favoriter? Jag vill jättegärna veta det nere i kommentarsfältet. Glöm inte bort att lägga in en liten kommentar. Tryck tummen upp, det hjälper verkligen mig och min kanal. Prenumerera om du inte redan gör det. Så syns vi igen med mina sönder svartade händer. Vi syns igen i min nästa video. Hejdå!